sedan, den är ju så, sitter långt bak och ja, då får ni komma närmare. Albert, Jakob, Ludvig, jag döper dig i Faderns, i Sonens, i den helige Andes namn. Livets Gud uppfyller alla. Vi hjälper honom att dag för dag leva i sitt ord. Jesus sa det, den som i mitt namn tar emot ett sådant barn, han tar emot mig. Och vi får hälsa dig välkommen. Thank you.